Hej Sara och Joar. Det här är en bok som egentligen inte har något slut och ingen början heller. Naturen är ju ständigt pågående och i konstant förändring allting. Och jag går ut i skogen och försöker lära mig hur det fungerar alltihop. Och genom att se på alla enskildheter som moln och fåglar och insekter och helheten, hur det ena hänger ihop med det andra. Allt är ju beroende av allt och livet går vidare. Men ska jag göra en bok så måste man ju sätta punkt någon gång. Och det har jag gjort nu, tills vidare. Du skriver i din bok där att jag hade lämnat kameran hemma för att slippa bli frestad att fotografera något som skulle kunna vara mig till konstnärlig nytta. Ja, det är det där att jag skulle försöka koppla bort den där blicken liksom så. Och tänkte att jag ska inte ha användning för den här upplevelsen. Nej. Men det blir ju ändå så att jag kan inte låta bli det där, utan en är ju sig själv.